Ulf Bilting, i juni 1984 så gör du någonting som har hamnat i historieböckerna. Vad är det för någonting som du gör då? Jag kopplar in det allra första svenska datanätet på internet. Och det här händer i Göteborg, på Göteborgs universitet och Chalmers, på institutionen för datavetenskap. Innan det här så hade ju många använt delar av internet med att ringa upp med modem. Men nu var alltså vårt lilla nät på Chalmers var nu inkopplat och en del av internet. Så det fanns liksom en liten bit av Sverige är en del av internet. Och hur kommer det sig att det är du som gör det här? Det berodde på att det fanns några driftiga amerikanska forskare som tyckte att även icke-militära forskningsinstitutioner i USA skulle få vara med på det här nätet. Och då gick det även att smyga in internationella samarbetspartners. Så jag råkade vara med på de här mötena och vi fick chansen att koppla upp oss. Och kommer du ihåg hur det känns när du är med om det här historiska? Ja, jag hade ju ingen aning om vart det skulle ta vägen, så att jag kan inte påstå att jag så jätteframsynt. Men jag kommer ihåg när de här första, när vi kopplade upp en förbindelse mot USA, de första tecknen sipprade fram. Långsamt och eländigt och dyrt, men det fungerade. Vi var en del av internet. Det var häftigt.